Idag kände vi att vi ville göra något extra gott. För vi har ätit kål och potatis i flera dagar i sträck. Så vi har gjort pannkaka idag. Grymt. Det var väldigt uppskattat faktiskt. Det doftar fantastiskt gott. Alla som kom in i köket, de bara, åh! Får man ta grädde också, eller? Ja, ta en klick. Den här pannkakan som vi gjorde, den ser ju så jävla gott ut. Och man vill ju typ bara alltså äta den hur mycket som helst. Vad ska jag ha? Vänta. Det smakar inte pannkaka. Alltså det går inte att förklara med ord hur äcklig den här pannkakan var. Alltså det var ju så vidrigt. Jag fick verkligen så här... Alltså så här verkligen... kräkreflexerna kom igång. Alltså det är verkligen det äckligaste sättet i hela mitt liv. Vad fan gillar du inte då? Alltså jag hade ätit gröten faktiskt. Det, då kom det, alltså det kom upp på riktigt alltså. Det var ingen lek det där. Alltså aldrig mer. Aldrig mer alltså. Var det gott? Gå inte dit bort. Har du spytt eller? Ja. Alltså jag mår så illa. Alltså jag mår så illa. Gå inte dit nu på riktigt. Den jävla pannkakan var det vidraste någonsin. Nej, det var, alltså, det var på riktigt det vidrigaste jag ätit i hela mitt liv. Nej, fy fan.